Idag gjorde han comeback och är den som ska täta Bayerns läckande försvar. Bottenlaget Bayern har släppt in flest mål av alla hittills i år. Lite otur med skador och lite missflyt, och sen har vi spelat rätt många bortamatcher. Vi har bara spelat 2 hemmamatcher, så det kan ju ha en viss förklaring, men försöka på ändra på det idag. Hur är det med ögat och okbenet nu? Jo, det är lekt, så det är bra. Lasse Eriksson fick ett ont öga till Jonas Stark och Johan Andersson, Hammarbys mittlås, som redan efter knappt 5 minuter dyrkades upp av Per Karlssons fina djupledspass fram till Magnus Erlingmark. Så han lämnar över till Patrik Andersson, 1-0, och Eriksson fick kapitulera, ögonen böj. Hammarbyförsvaret fortsatte att läcka. Eriksson fick ge sig ut på en utflykt från straffområdet och situationen blev riktigt farlig. Jonas Stark höll ställningarna framför mål när Eriksson var ute och tog hand om Patrik Andersson. IFK tog sig fram fint på högerkanten, gång efter annan. Bollen lirkades igenom hela straffområdet till Johan Arnegrund, som gjorde sitt första mål för änglarna. Det här betyder 2-0. Hammarby skapar ingenting i första halvlek, men desto mer i andra. Hans Berggren nickade. Bengt Andersson stod säker i IFK. Kennedy Bakircioglu kom in efter halva matchen och visade prov på sin härliga teknik och bollbehandling. Kennedys passning fram till Hans Berggren, och han reducerade i 57 minuten. Bakircioglu igen, den här gången fram till Patrik Andersson. I andra anfallsvågen, lyftning av Berggren. Hörna Christer först. Andersson tappar och Eskilsson nackade över. I 82 minuten fick Patrik Andersson chansen. Stark drog i tröjan och fick rött kort. Eriksson glänste med en enhandsräddning. Över tid nu, och Christer först tog Hammarbys sista möjlighet. Snacka om kanonträff. Vårens mål, kanske årets, betyder 2-2 på Gamla Ullevi. Ja, det är underbart. Det är så här det ska vara när det är fotboll. Ja, vi får hoppas det här betyder vändningen för oss. Det vet man aldrig, men det är skönt att få oavgjort här när vi krigar till oss 2-2 borta mot Göteborg. Det är inte alla lag som kan göra det.